Det spelas Division 5 fotboll bakom ryggen på mig, men här Champions League. Om det finns hallelujah moments i korvgrillning så är detta ett sådant. Grillmästare, vad heter du? Dan Cabrell. Dan Cabrell, hur många sorter har ni att leka med här? Ja, idag har vi rätt så många sorter att leka med faktiskt. Vi har lite vanliga vinerkorv och sen har vi chorizo och sen har vi från delikatessfabriken i dem. Och sen har vi våra extra starka champignon-chilikorvar. Och sen har de visst tagit slut, våra massadonkorvar. De är borta för just nu, de är uppätna. Men okej, vi börjar med korv nummer ett då, vad rekommenderar du? Ja, jag rekommenderar chorizon faktiskt, den är allra bäst. Ja, fram med en sån. Då tar vi en sån här. Så. Hur har du fått till den här? För den har spruckit precis marginellt där. Ja, det är så det ska se ut och grillas. Det ska vara lagom varmt, inte för varmt och inte direkt över glöden. Som ni ser så har jag slakt allting runt omkring istället för att stormgrilla dem. Så att det tycker jag är allra bäst. Många gör kanske misstagen att plocka korvarna lite för tidigt. Ja, men då är de ju ofta svarta också. De ska ligga sidan om så att de blir genomvarma. Hur länge har du höll på med den här branschen? Ja. En timme. Ja, och 45 år. Vad ska vi ha på då? Ska vi ha... Jag fan, nej, ingen jävla ketchup. Vad snackar ni om? Nej, Johnny's... sådär, ja. Tjusigt. Ja, okej, det ska vara en rejäl patch på liksom sådär. Mm. Sådär ser bra ut. Vad vill du ha? Det var den du ville ha, den extra varma korven, ja. Du har precis fått till så att den är lite krispig där i ytan. Ja, absolut. Så ska det vara. Korv ska vara gott. Vad ska man dricka till här då? Ja, får man inte säga. Egentligen ska det vara en öl till givetvis, men vi har bara lite läsk och vatten. Ja, det är trots allt en idrottsplats. En citronramlösa till exempel. Det här passar bra. Citronramlösa? Ser ut som en dagisunge. Ge mig någonting riktigt. Jag vet om att det finns bira där inom omklädningsrummet väl? Det finns ingen bira i huvud taget. Bira och sport och alkohol går ju inte ihop som du vet. Sant, sant, sant. Då går vi och tar plan B här då. En 7-up. Korv nummer två. Vad är liksom, om chorizo var förrätten eller aperitifen, vad kommer sen? Ja, om man inte vill ha så starkt så funkar ju lunchkorven. Absolut. Den är också... faktiskt, som den här till exempel, så nu lagom sprucken, snyggt och spryligt. Så den är ju, skulle jag kunna tänka mig för de som är lite mera hungriga. Mm. Mer mat, mindre smak? Annorlunda smak. Annorlunda smak, fan hur många år gjorde du i FNs diplomatservice? 10. Ja, det märks det. På den här då, är det här lite mer junioraktigt? Kanske man ska ha en ketchupsträng? Jag kan tänka mig lite ketchup på den, ja, absolut. Och lite senare givetvis. Vet du vad, du pratar lite som Edvard Blom. Det vill jag väl inte hålla med om. Jo, men delikat löksoppa från 1923. Nej. Men det är vissa spår av Östermalm på dig. Ja, vissa spår från Mälardalen i alla fall. Ja, okej, nära nog. Nu tar vi ketchup. Och lite senap på den också. Oj, jävlar. Hopp. Jag får ligga kvar. Det gör ingenting. Det gör ingenting. Vi får klippa det sen. Vi tar Hultberg i senap sådär. Korv nummer två. Du hade kunnat låta den ligga 30 sekunder till faktiskt. Det kunde jag, okej. Mm. Korv nummer tre, vad rekommenderar du? Nu kommer vi lite till juvelen här, lite till kronan. Ja, jag kan faktiskt tycka att de här lite extra starka korvarna kan vara en höjdare. Absolut. Jag tycker att du ska prova. De är inte jättestora, men de räcker länge. 3-0 blev det nu också. Vi firar det med en stark jäkel. Yes, jag ska bara leda ut denna. Mm. Varsågod. Men du, har du någon gång funderat på att utöka utbudet här med lite räksallad, rostad lök, syltad lök, picklad lök och sådär? Rostad lök kan du få. Det kan vi fixa. Men syltad lök eller de andra så, nej.
Ni hör att det är lite Edvard Blom över honom. Vi kan ta det i repris. Rostad lök kan du få. Det kan vi fixa. Men syltad lök eller de andra så... Nej. Ja, på den här starka eken behövs det någonting? Vissa... Alltså... Jag hade ju kunnat tänka mig faktiskt alltid lite senap. Alltid lite senap ska det vara på korv. Alltid lite senap. Ja. Kom ihåg det och rama in det. Alltid lite senap. Den starka eken alltså. Mm. Oh, där kom den. Den kom se. Oh, jävlar. Oh, jävlar. Fy satan. Det var riktigt stark. Den var riktigt stark. Det sa jag att den var stark. Det är för män med hår på bröstet. Ja, men ja. Jag tror fan det växte ut lite grann här nu. Ja, det är inte mycket hår på bröstet. Vad har du för hår på bröstet? Eller rakar du dig? Hur fungerar du det? Jag rakar mig inte, men andra sidan så... Oh, satan vad starkt! Jag måste ha någonting att dricka nu med en gång. Oh, Jesus. Den tog mig ända ner i pungen alltså. Oh. Ja. Men så, alltså det här var en upplevelse. Det var inte bara en korv. Det var en upplevelse. Jag har ju det. Den var liten, den räcker länge. Men alldeles så tar man små tuggor på dem. Varför? Man kan inte äta så stora tuggor som du tar. Lugn och stilla. Ja, men jag tror, alltså jag blev lite lurad efter den där frukostkorven. Så tänkte jag, det här är juniorverksamhet. Men som, satan. Du, det var riktigt kul det här att käka den här korven. Om ni inte hade funnits en efterrättsbuffé hade jag tagit två av den här. Det svettas nu alltså. Ja. Jag svettas tror jag mer än Skabersjös vänsterback, för han har inte haft så mycket att göra. Det ser ut som du gör det faktiskt. Det ska svettas ända vägen ner. Du, vad är det som brukar gå bäst? Chorizon går allra bäst, absolut. Den är ju lagom stark för de flesta. Och sen går faktiskt rätt så gott med lunchkorvarna. Går det också rätt bra. Det måste jag säga. Jag måste bara dricka lite till. Korv nummer 4, vad rekommenderar du då? En cabanossi. Förklara för korvamatörerna, vad består en cabanossi av? Ja, kött och kryddor som alla andra korvar gör. Olika sorters kryddor givetvis, men vill du resa, ha instruktionerna så kan du få dem. Jag vill inte, okej. Kött, kryddor och som vanligt lite konserveringsmedel och stabiliseringsmedel och skit. Men framförallt griskött. Ge mig lite god konserveringsmedel och E234. Och rostad lök har du tagit fram också här. Här liksom, har du fallit för pressen lite grann nu? Jag faller alltid för pressen. Det är ju liksom... måste ju ändå försöka glädja pressen. Men inga såser eller någon senap eller ketchup på den här? Senap och ketchup. Alltid senap, sa jag. Alltid senap. En vanlig. Jag ska säga att cabanossen är det nog det som grillmästaren har lyckats bäst med. För den är nästan kol på utsidan och perfekt på insidan. Cabanossen får nog högst betyg. Men sammanlagt på korven, ja, ni fattar själva, världsklass, en femma. Patrik Westberg, om du ser på det här och tror att Häcken och Hammarby och sådana här bonnelag har trivsamma fikabrödsbord, tänk om. Elisabeth Eliasson, eller älskling om man får kalla det så. Vad är grejen bakom det här fantastiska fikabordet? Det är att jag tycker det är så himla kul. Och att det uppskattas. Det började egentligen med att jag var så himla trött på att alla matcher har dammsugare och chokladbollar. Och sen var det inte så mycket mer. De där jäkla delikatobollarna, men de står den uppe i halsen. Ungefär så, ja. Och vad hade du för betyg i hemkunskap? Jag misstänker att det var en stark femma. En fyra. En fyra? Ja. Vad hette den där hemkunskapsläraren? Du, det kommer jag inte ihåg, för det är så många år sedan. Okej, vi borde kanske tala den personen till rätta lite. Okej. Vad är du mest stolt över här? Det är nog päronmassarin. Och den.
Päronmazarin, och sen har vi här en citronkräm med mördegsbotten. Ja, oh, mamma mia. Och det toska kaka. Och här är någon choklad. Så man kan gärna ta lite jordgubbar och grädde till. Och här har vi? Där har du en mördegsbotten med blåbär och havreflan liksom, som smälter och så blir lite knäckigt. Om vi skulle bygga upp en femrätters på det här, vad skulle du rekommendera att man börjar någonstans? Oj. Jag tänker mig någonting lätt, någonting fluffigt som bara liksom är i botten. Någonting lätt. Ja, tänk på att jag har 4 korvar i magen först. Okej, okay, något enkelt, något lätt. Jag tror ändå dem, för de är lite luftiga. Och det var mördegs? Mördeg och blåbär och havre krispigt där det var på. Du har mycket smör och grädde i och socker i, va? Mm-mm. Ja, så ja. Mm. Mm, där kom blåbären. Mm, stora bra bitar också. Ja, det är det. Färska, fina blåbär. Många är lite fega och fegar lite för... De har inte, låter inte blåbären vara stjärnan riktigt. Det ska man göra. Och det ska vara färska. Ja, men de är fullt nöjda med. Vad går vi vidare med det sen? Sen tycker jag du kan prova den. Jag märker att du är lite extra stolt över den här. Ja, det är jag. Hur många gånger gör du sådana per år? Du, det har inte hänt så många gånger innan. Utan det blev en liten test och den blev bra. Vad säger du, kameraman Lindvall, vill du prova? Ska jag köra? Okej. Okay. Lindvall är ute och springer 3 gånger i veckan. Oj! Oj! Du var väldigt frisk. Det var som en sommardag på Sardinien ungefär att äta en sån. Ja, det var rätt så frisk och god, va? Men behöver inte ha grädde till den? Nej, det behöver du inte. Citronen ska vara liksom the star of the cake. Man kan ta chokladkakan och grädden, jordgubbar. Men nummer 3. Ja, nummer 3. Ja, vad ska du då ta? Jag känns att det blir svårt att toppa den här. Mm. Ja, ska du prova den? Och det var en päronmassa. Oh, kan du inte skära upp en... Nej, vi försöker bara filma till sin straff mitt i allt också. Nej, det får de inte. Okej, men du, vad har dina grabbar med och spelar? Ja. Anton spelar och Jakob har spelat, men... Han bor numera i Ängelholm, så det var lite långt för honom att pendla. Men om de skulle göra en riktigt dålig match och ta på sig ett rött i 25, då blir det inga päromassariner när de kommer hem då? Jo då. Jasså, är det som curlingmorsa? Ja, det är jag. Okej. Då tar vi päromassarin. Åh, din jäkel. Ja, det var så sjukt gott. Ja, det var så sjukt bra. Oh. Ja, vad kostar ett årskort på Nordic Wellness, vet du, Andreas? Jesus Christ. Ja, nummer 4. Nummer 4. Ja, toskan. Nu är det bara elak mot mig. Nej då, det är det inte. Vi tar den största biten också. Vad sa du? Finns det tyngd? Att artilleriet kommer liksom här. Det blir mer kompakta kakor här sen. Okej. Toska kaka säger du. Mm. Vad är hemligheten för att få den här mjuka sockerkakan, för den brukar annars bli väldigt tung? Det är mycket smör. Du är bara elak. Mycket smör och socker. Och inte vispa för länge. För det har jag, man ska inte vispa den allt för länge, för då går trådarna sönder i vetemjölet. Så blir den bara seg och tråkig. Hur gör du toska ytlagret på? Mm, då smälter man smör, mjölk, mandel och socker. Så man rör man det så det blir en liten kolasåsaktet. Så när man känner lite att nu är det nu lagom, så tar man och lägger den på kakan. Jag kan direkt säga att som le grand final på Svea och Leipi med Skabersjö, så kommer det bli en chokladkaka med skånska jordgubbar. Och vad är det för grädde? Det är vanlig vispgrädde. Inga... Riktig vispgrädde. Riktig vispgrädde, okej. Ja, då kör vi på den. Åh, mamma. Så tar du lite jordgubbar också. Ja. Uh-huh. Alltså, är inte det här väldigt vackert? Väldigt skabersjöaktigt sådär? Nej, det är inte rätt färger förstås. Det är inte det. Nej, men jag tänker att det symboliserar mer hjärtat. Liksom den tunga, stabbiga division 5-benen.
Det lätta, fluffiga humöret och så en jordgubbe på toppen på det. Precis, ja, fint. Som 2-0 målet är, som friläget i krysset. Ja, då kör vi. Det är viktigt att poängtera, det här är ingen kladdkaka. Det här är en chokladkaka. Ja, det är en chokladkaka. Vad är den stora skillnaden? Ja, du. Här har jag kakao. Kladdkaka vet jag faktiskt inte. Oh. Det här var så gott så att jag känner för att springa ner i solnedgången i en yster nakenbad och bara bli ett med världen. Skulle det bli komplett. Jag måste bara... Åh, tack. Behöver jag säga mer än att kakbordet på Skabesjös hemmaplan Svedal IP får en extremt stark femma, världsklass. Tack. Jag som tackar. Kom och köp! Det är till. Cool.